Oj, kolla här. Nu är det ena, vad är det enda grejer där borta? Den var ju snygg. Oj! Vad är du här? Jag är jämte. Ja, vad är en grej där? Nu är det inte fullt överallt. Nej, men liksom. Men det finns en diskus. Jag la upp en liten bild förut idag och bad folk att gissa lite grann vad det ska vara fisk här i. Och de flesta, eller vissa i alla fall, gissade ju på diskus. Och ja, många har ju frågat efter diskus länge och jag har inte haft så mycket diskus på ett tag. Men det är för att jag inte har haft bra akvarier för dem. Men nu har jag det. Så vi smygstartar lite grann med några små blygsamma diskusar. De vi har här. Det här blir ju någon form av diskuhörna. Ja, det blir det. Där man kan diskutera. Mm. Kan man göra. Man kan diskutera fisken. För det är kul. Nej, men som sagt, så här är ett gäng riktigt stora diskus. De här kallas för Super Eruption. Och det finns fyra stycken, varav två stycken av dem är faktiskt ett par. De har lekt innan de fått upp yngel och sådär. Så det finns fyra sådana. Och i karet bredvid, där har vi några som är rödturkosvarianter. De som har då liksom mycket rött i kroppen. Och de här tydliga röda linjerna, det är rödturkosvarianter. Och de andra är också rödturkos i grunden, men det är väl troligtvis korsat med snakeskin. Så det är lite mixade diskusen. Och för information då så är det som så att Stenker är ju en tysk odlare som odlar diskus. De håller på att lägga ner, så de säljer ut all sin diskus. Tanken är att i de här två karen här nere, kommer jag ta in Stenker-diskus till nästa vecka. Mitten på nästa vecka antagligen. Så då kommer ett gäng Stenker-diskus hit till några små då. Och sen tänkte jag fortsätta försöka ta in lite mer diskus och stoppa de här karen. Men jag tänkte också nämna det att om man vill beställa diskus från Stenker till då, inte kommande vecka utan veckan därpå, så kan man hålla av sig. Och då kan man beställa och så kan man hämta dem direkt i platsen man kommer. Kan man få ett bra pris. Och som sagt, det är, antagligen så är det sista gången vi kan ta från dem. För sen lägger de ner tyvärr. Det är tråkigt, men så är det. Ja, men vi fortsätter. Vi har inte jättemycket den här veckan, men det finns en del. Vi ska gå vidare till Tanganyika. Då ska vi kolla på ett extra pris. Det är en som heter Pluro, eller Calochromis pluospilus från Utinta. Den här glittrar lite vackert på kroppen och det är en ganska trevlig, kan man säga, sandtuggande cyklid som man kan köra i Tanganyika-akvarier. De stora här är ju i princip fullvuxna, så de blir lite mycket större än så. Ordinarie pris är 125 kronor styck. Hela helgen så kör jag 6 stycken för 349. Det är inte ens halva priset, så det är inte dumt. Ska vi titta på lite Malawi? Och det kommer in riktigt fina, nu är det kanske lite sliten för transporten, men riktigt fina Alonukara Hansbenchi Red Flush. Det här är ju en vildform som blir väldigt så blåmetallig och så får de får oftast en ganska tydlig röd band. Eller ett rött band bakom gälarna. Och det kan ibland krypa iväg lite grann på kroppen. Så att det är en viss variation inom arten. Men det är en vildform som sagt. Och hannarna har färg och hornerna är lite silvergråa. Som sagt, de är lite slitna efter transporten, men de repar sig. Ska vi kika på ett extrapris. På en fisk som jag inte brukar köpa extrapris. Men ibland måste man bryta lite mönster. De här stora här i, det är Labiotrophius trevavase från Chilumba. Kallas för rost ibland, den här färgteckningen man får. Och jag har ett gäng riktigt stora, fina, fläckiga hannar. Och det finns en massa honor till dem. Jag kommer köra extrapris på dessa.
Och då är det framförallt de mediumstora. Så man kan säga att det är två stycken här som går som large. Men det är de som är lite mittemellan stora som jag kör rea på. Ordinarie pris är 4,95 styck för de mediumstora. Och så 2,95 för en hona. Hela helgen så kör jag 4,95 för ett par utav de mediumstora då. Och då kan man välja fläckiga honor eller helvita honor. Och så får man en sån kanonfin hanne. Så det kör vi hela helgen. Ett par mediumstora för 4,95. Ska vi titta... Eller jag kan passa på att nämna att det finns fortfarande lite levande foder kvar. Jag är osäker om det kommer något nästa vecka. Så just nu finns det en hel del backworms och lite vita mygg kvar. Vi tittar på lite guppy. Jag har fortfarande kvar ganska många av de här gröngula kobra-guppisarna. Och som jag nämnde förra veckan så har jag en himla massa extra hannar. Så jag kör ett extra pris till de som vill ha hannar. Ordinarie pris är 50 kronor styck. Hela helgen så kör vi 20 kronor styck. Och då gäller det endast hannar. Vända på oss och titta på en annan guppy som jag inte haft på ett tag. En jättevacker svenskodlad rednose tuxedo. Här blir ju då hannen alldeles svart på kroppen. Och så får de det här klassiska röda längst fram som en röd nos. Och honorna är i vanlig ordning lite silvrigare men rödsvarta baktill. Så det var kul att få in dem igen, det har jag inte haft på ett tag. Det är även påfyllt med lite snäckor. De här algätande snäckorna i vanlig ordning. Men nu finns det zebrasnäckor, tigersnäckor och military helmet. Jag kan visa lite snabbt här att det är... Där är de som kallas för zebra. Där är de som kallas för tiger. Och här är en som kallas för military helmet. Och de tre snäckorna är alla väldigt bra algätare. Med växter. Framförallt så är det påfyllt med väldigt mycket snabbväxande. Och jag ska nämna även det, den här som jag fick in förra veckan också. Ceratopteris, alltså flytorndonke. Den tog slut väldigt fort förra veckan, men nu finns det mer. Jag vet att det var någon som frågade efter. Fortsätter med lite andra. Ja, jag ska nämna, där fick jag in en ny sorts sten. Loa rock. Den ser ut lite som en sorts lavasten, fast den är mer kompakt och har lite mer konturer och mönster. Den har jag aldrig haft innan, så den tyckte jag såg rätt trevlig ut. Finns det en liten låda. Sen så ska vi ha ett extra pris på en specifik växt denna veckan. Och som ni ser så är det välplanterat. Det är en växt som heter Sagittaria subulata. Och... den fungerar väl lite som en bottentäckare. Den kan växa väldigt tätt om man har mycket ljus och näring. Eller så sprider den sig lite mer som en vallesinerie ungefär. I vanliga fall så tar jag en bunt med 3-4 skott som en planta. Och då är det 60 kronor. Eller tre sådana buntar för 150. Hela helgen så kör vi tre sådana buntar för 100 kronor. Det är inte dumt. Jag kan även passa på att titta på de här små räkorna som sitter lite överallt här. Det är nyinkomna så kallade bamburäkor. De kallas också ibland för solfjäderräka. Och de sitter så där i strömmen och filtrerar vattnet. Så de fångar upp små partiklar med sina små händer, om man kan kalla det det. Ska vi vända på oss och titta på en ganska unik zebracyklid. Jag har fått in tre stycken par. Med en sort som kallas Amatitlania sicuia från Laguna Siloa. Mycket specifikt. Ser kanske inte jättespännande ut. Den är lite grågul. Så det är hannarna vi ser där. Och där har vi nog en liten hona, den som är där. Men de ska tydligen kunna skifta väldigt mycket i sin lek. När de leker så har de ett mönster. Och när de har lekt så har de ett mönster. Och lite sådär, så att det är framförallt den unika fångstplatsen som är lite rolig. För de som tycker sånt är kul. Ska
ska vi titta här i. Kan locka fram fiskarna lite grann här. Här har jag en himla massa fina skalarer. I medium, large, extra large kan man väl säga. Och det finns alla möjliga naturfärgade, fläckiga och silvriga och lite allt möjligt. Jag tänkte köra extrapris på dessa. Alla skalarer i detta karet kör vi 100 kronor styck hela helgen. I vanliga fall så ligger de här stora på 195 kronor styck. Så det är i princip halva priset. Det kan man välja och vraka. Så har det kommit in ytterligare några små vildfångade påfågelcyklider från Colombia. De tog slut nästan direkt så jag passade på att ta några till. När de ändå fanns. De är svåra att få med. När de är så ivriga. Så ska vi titta på en liten pansarmal som jag faktiskt fick förra veckan. Men de var lite slitna så att då har de repat sig. Det här är en art som gillar lite kallare vatten. Den heter Scleromystax barbatus. Och hannarna blir väldigt vackra på de här. Vi tror vi ser en hanne längre in där som ligger. De får väldigt mycket kontrast i färgen. De blir mer svartguldiga nästan när de väl får bo in sig. Som sagt, de har lite slitna i fenorna fortfarande, men de har läkt väldigt fint. Så där finns det ett litet antal med dem. Sen har vi, kan nämna de här också, de glömde jag också förra veckan. De här röda svärdbärarna, och som ni ser är de väldigt så djupröda, så har de helt jätteröda ögon. Det är en Sifoforus helleri som kallas Vienna. Väldigt, väldigt röda är de. Så här finns det några stycken. Ska vi titta här uppe. Har det kommit in lite nya svenskodlade guppys som kallas för Full Gold. Där hannarna går i väldigt sådär, liksom lite silverguldigt. Och honorna nästan lite blågulligt. Riktigt vackra och framförallt väldigt stora fina honor. Ska vi titta här borta så har det äntligen kommit in lite galaxyraspora i bra storlek. Sist jag fick dem så var de väldigt små och taniga. Men nu är de betydligt större. Även påfyllt igen med små dvärgkulfiskar som vi har längst ner där. De är pigga och glada. Lite varierande storlek. Ska vi kika på lite tetrull. Kommit in lite nya grön neontetra. Det här är ju en tetra som blir något mindre än den vanliga neontetran. Och så har den ett mer, ska man säga, turkosgrönt skimmer istället för det här tydliga blåa. Sen har det också kommit in nya guldtetror. Det är en av mina favorittetrar. De är alldeles guldsilvriga. Om jag inser rätt nu så är det väl hanna som blir guldig och honan blir mer silvrig. Men det riktigt lyser honom så det är häftigt. Även kommit in lite nya så kallade soltetror. En lite tuffare tetra där man kan se honor och hannar, eller framförallt hannarna, faktiskt liksom spänna sig och färga ut sådär. Det är lite häftigt. Då ska jag passa på att säga det också att jag har tre stycken sådana här Mouth of Mighty kvar, alltså Glossamia Aprion. De fick jag in för ett tag sedan och de sista tre här var egentligen bokade. Men det blev ändrade planer så det finns tre stycken kvar av dem, om det är någon som är intresserad. Det är en liten rovfisk. Väldigt udda. Nu ska vi titta på ett extra pris på en Malawi. En Mbuna för att vara mer specifik. Det är de här som är lite blåsvartrandiga.
Den heter Metria Klima Elongatus Gold Bar ifrån Same Bay. De här är F1, alltså avkommor ifrån vildfångade djur. Och man ser lite grann på den större där inne att de får, man kallas för Gold Bar för att de blir alldeles gula baktill på kroppen. Den här färgar väl inte riktigt än så, men jag tänkte köra 2 stycken för priset av en. Alltså 169 för ett par helt enkelt. I vanliga fall så tar jag 169 kronor styck. Och skulle någon vara intresserad av vildfångade av dessa så finns det också inne. Och så ska vi kika på lite nya blåröd rubinalmokara i riktigt bra storlek. De här har jag haft innan. Det här är alltså en avelsvariant på almokara röd rubin. De här varierar väldigt mycket. Vissa är nästan knallblåa och vissa är nästan lite lila röda. Nu har vi en hanne som håller på att gräva sig en fin grop här. Så där finns det både honor och hanna. Det var väl det mesta för denna veckan. Lite kortare idag. Och som sagt, är det så att man är sugen på stänkediskus och de gärna hör av sig, så kan vi kika lite närmare på vad som finns och när det kommer in och sådär. Ja, jag hoppas att vi ses i vanlig ordning. Jag vet inte det, så var det något gött. Ja då. Hej.